Och som vanligt har broder Engelman lovat avsluta kvällens möte med några sina sanna berättelser ur livet. Var så god, broder Engelman. Ja, kära bröder och systrar. Jag vill med mina sanna berättelser ur livet i kväll säga några varningsord om den allhärjande spritdjävulen. Det var en gång en fattig skomakare som från Arna till Särna satt i sin läst och pliggade skor och sjöng förnöjd sina muntra visor. Men så en dag kom olyckan över hans lilla skomakarhälsa. Han vann 50 000 på lotteri och lämnade sin läst och började stupa. Ja, han söt så han fick på vartenda öre av sina 50 000 kronor. Blott 10 fattiga kronor sparade han. Och vad tror ni han gjorde med dessa 10 kronor? Köpte han sig en ny skomakarväska? Nej. Han köpte en ny loftsedel. Och vad tror ni händer den olycklige, fullkomligt söndersjukne mannen? Jo, han vann åter 50 000 kronor. Men vid detta budskap sjönk han fullständigt till intet jord ihop och suckade överväldigade bekymmer. Ofasa! Ska nu det här förvaskade blåsupandet börja igen? Ja, kära vänner, låt inte spritdjävulen få er i sina gar. Jag bodde en gång vägg i vägg med en mycket tunn vägg med en man och en hustru. Jag hade länge hört att hustrun hade gått och önskat sig en liten visp. En sån där blänkande fin visp av ståltråd. En sån där visp som brukar betinga ett pris av ungefär 75 öre. En dag när mannen kom hem med sin sista månadsliter gav han i glädjen över denna, så gav han sin hustru pengar till en visp som hon så länge gått önskat sig. Strålande glad gick hon ut och köpte vispen. Men när hon återvände hem med sin visp, så var det slut på lyckan. Det värsta var inte att mannen tyckte sig full. Att nej, det var allt för vanligt. Utan det värsta var att han har supit ur sin sista månadsliter redan den 17 i månaden. I vreden över detta ofrånkomliga faktum ryckte han ifrån hustrun en visp som hon så länge gått önskat sig. Han krossade den under en röst mot sin arma hustru. Är du tokig människa? Ska du gå och köpa möbler när det inte finns brännvin i huset? Det var en annan gång en annan drinkare som stod inför sina konkursdomare. Hur stora är era skulder? Frågade domaren. 2987 kronor, svarade drinkaren. Och tillgångar, frågade domaren. 3456, svarade drinkaren. Kronor, säger domaren. Nej, tomfuteljer, säger drinkaren. Kära systrar och bröder, se till att ni åtminstone har lite mer än 3456 tomfuteljer en dag när ni står inför er domare.